Johan Sjöstrand fick gå in i turneringen på allvar idag när Sverige vann mot Algeriet med 27-19 och en behaglig resa kan man väl säga idag för förbundskapten Ola Lindgren. Grattis till segern. Tack så mycket. Ja, jag tycker vi är en otroligt bra start på matchen. Spelar stabilt och koncentrerat och för matchen från början till slut och ställer inte till det för oss. Vad betyder en sån här match? Ja, det är ju 2 poäng och det är viktigt att vinna den här typen av matcher och det var ju Algeriets sista chans att hänga kvar i den här gruppen och de har ju startat lite sådana här US in i tempo i alla matcherna så att ja, vi sa att vi måste vara vakna från start och försöka stå emot och ta kommandot. Vi tänkte att de åker inte 60 minuter så har ju matchbilden sett ut de 2 andra matcherna så att men vi ville inte sätta oss i några onödiga svåra situationer så att men vi var bra med från start. Mm.